Hallå, hej! Ni ska nu få se hur det går i mitt hud- och parfymprojekt. Finish 7 by Midsummer. Det där med 7 stämmer ju inte riktigt längre. Jag har fler än 7, men jag fyller på. Men det är mer för att det ska bli lite roligare att titta. Eller inte bara, men det är också för att jag passar på och gör slut på saker till ett visst datum. Så jag ska berätta hur det går för mig. Sist så hade jag 2 tomma produkter som jag kommer ihåg. Dels så var det den här Skin Plan Vitamin C Booster. Det här pulvret som man blandar ut med dagkräm. För att man ska få lite lyster i ansiktet. Den var slut då. Vad som också var slut var den här DKNY parfymen. Det är fortfarande lite där, men det går inte få ut. Be Delicious heter den. Den här gången har jag något mer slut. Ja, det har jag. Jag har den andra parfymen från Yves Rocher, Neroli. Ni ser strecken där i mitten och nu är det slut. Det är också en liten gnutta kvar, men det kommer inte gå ut heller. Den är slut. Sen är det nog ingen mer slut. Nej, det är det inte. Det som jag har kvar är Fleur de Santé dagkräm som jag använder som nattkräm för att den är för fet. Jag ska visa hur det ser ut först. Den burken som är så svår att visa. Förra gången så såg jag att det faktiskt syntes hur mycket jag hade kvar. Vi får väl se. Just det, jag vet inte om ni ser det i bilden eftersom jag inte har någon viewfinder så ser inte jag. Men jag har massa prylar här, men ni får stå ut med det om det ser rörigt ut, jag har ingen aning. Så här ser det ut. Det är, om det inte syns nu, för vit kräm mot vit burk brukar inte synas. Men om det syns så ser ni hur lite det är. Om det inte syns så är det kanske 5 dagar kvar eller någonting. Så det ska bli jätteskönt att bli av med den här. Det är inget fel på den, det är bara att jag vill ta slut på den. Sen har jag de här rören som är kroppsolja. Jag har en som är helt full. Det är från Clarins. Och sen har jag den här där strecken är lite utsuddade. Så det är pyttelite kvar, ser ni? Det är bara här nere. Jag började med full. Eller nästan full tror jag. Jag vet inte om den gick ända upp från början eller hur då. Men det här är ju bara, det är några dagar. Men man har bara 8 droppar per insmörjning. Så det går ju inte särskilt snabbt. Men jag är sådär lite generös. Jag tar 8 droppar per nästan kroppsdel, bara för att det ska ta slut lite fortare. Jag tycker faktiskt inte att den här hjälper någonting. Så därför vill jag bara ta slut på den. Samtidigt så, det är ju fukt, så det är ju inte dåligt. Det är bara det att det hjälper inte mot det det ska, typ celluliter. Nästa grej är Codage Paris Scrubbing Cream. Den här som jag gillar så mycket. Här är massor med streck. Och om ni ser strecket längst ner, oj förlåt, så ska det vara, där. Jag tror faktiskt till och med att det är mindre än där, men det ser ut som krämen ligger där man tittar mot ljuset. Men jag tror att jag satt sig mot sidorna, så jag kommer nog klippa upp den här. Den här är ju jättebra. Och ta ut det sista kanske räcker till 2 gånger till eller någonting, men den känns väldigt, väldigt tom. Sen har vi den här med massa kladdiga streck på. Jag märker min märkpenna, alltså här, märkpenna. Den tippen är så jävla tjock, så det är därför det blir såna här fula streck. Från Maybelline ögon makeup remover. Där har också kommit en bra bit sen sist. Ja, ser. Och kanske till nästa gång. Den går ju in också här, så att möjligen att jag är slut på den här om 2 veckor kanske. Sen eftersom det nu bara är 4 saker kvar och 3 av dem kommer säkert vara slut nästa gång, så tänkte jag kör in lite andra grejer. Bara för att. Då har jag 2 stycken rengörings, vad ska man säga, rengörings. Den ena är från Dermalogica Special Cleansing Gel. Ser ut så. Det är en sån här provförpackning. Den här är full. Jag har inte använt den. Tror jag, möjligtvis en gång eller någonting. Men den känns full. Jag ser inte riktigt vad det är. I alla fall. Den lägger jag till. Jag lägger också till den här Cetaphil Gentle Skin Cleanser som jag har köpt en stor förpackning av. Den här har jag använt 3 gånger kanske. Men det är ju en liten förpackning. Så den tänkte jag också försöka göra slut på.
Jag tycker det känns så himla bra och ha lite koll på alla så prover man får och att det blir så stökigt. Så jag försöker arbeta mig igenom dem lite hela tiden. Så därför passar jag på nu att peta in dem. Sen har jag en hel drös med parfymprover som jag tänkte att jag ska passa på att göra slut på. En är redan påbörjat eftersom parfymerna tog slut för några dagar sedan. Och det är från Escada, Turquoise Summer. Jag vet inte vad man uttalar det riktigt. Skitsamma. Ett sånt här litet rör. Och jag vet inte om ni ser, men det är så där pyttelite kvar. Men den var faktiskt full när jag började. Men jag satt på mig den kanske 3 gånger. Det var bara att ena gången så tappade jag ut. Så den dagen fick jag jättemycket parfym på mig. Men den här är ju bara kanske 2 dagar kvar eller 3 eller någonting sånt där. Så den lägger jag till. Jag lägger till den här. Som är Thierry Mugler. Tror jag kanske man. Thierry Mugler. Nej, jag vet inte hur man uttalar. Jag vet inte vad det är för namn. Angel, i alla fall. Den lilla. Den här har jag för mig att den luktar lite skumt. Men luktar den skumt så slänger den. Men annars så nästan full. Jag har från Dolce & Gabbana rosa Excelsa. Den lilla röret. Så. Jag har Yves Saint Laurent Black Opium. Också ett sånt där rör. Ja, den är här inne. Så. Jag har ett prov från samma. Som är pyttelite, som bara räcker till en dag. Ser ut så. De kör jag på med. Jag har från Panos Emporio Coco Sun. Pytteliten. En pytteliten från Lancôme La Vie Belle. Den. Och så sista Dolce & Gabbana Light Blue. Stor förpackning. Stor förpackning med lite prov. Där. De tänkte jag göra slut på. Det kan vara så att ni har noterat mina fina blåmärken här på armarna. Jag ramlade. Så jag ser inte klok ut. Men nu börjar det bli... Ja, det blir väldigt många olika färger. I början är väldigt blått och nu börjar det liksom dra åt gult hållet. Men det är så varmt så jag måste ha t-shirt i alla fall. Ja, det var det. Alla produkter. Och förhoppningsvis är det många tomma till nästa gång. Titta vidare. Vi ses om 2 veckor i det här projektet. Så ska jag visa hur det går i andra projekt. Vi ses. Hej!